om man är gammal, då måste man ha en hund. När man blir gammal får man en hund? Ja. Aha. Då måste du vara gammal. Hur gammal ska man vara då? Ja, jag är 38 år. Hur många år ska jag vara för att få en hund? Man måste vara hur man vill. Mamma! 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 Melvin? Melvin, är det namn?